Hejsan svejsan, det är Sari här ifrån Saris Stamping Studio. Nu är jag här med en himla massa nya produkter. Jag tror att de flesta ligger under veckorna 6 eller 7. Det finns en ny kategori i butiken som heter religion. Och där försöker jag väl mata in allt som har med religion att göra. Det kan vara kristet och det kan vara buddhism och det kan vara allt sånt där. Därtill kan man ju hitta lite religiösa produkter under till exempel påsk och kanske konfirmation och även jul. Det kan ju handla om att det är liksom, ja, Jesu födelse och kors och sånt där. Det kommer att komma lite blandat här och där. Först och främst är det då ett paket med papper och klisterark och även klippark skulle jag kunna tänka mig härifrån Echo Park. Och kollektionen heter Silent Night och här kan man få ett smakprov på vad som kan tänkas finnas inne. Det är ju lite nattliga teman, det är djur och det är ju jul. Tema på detta då. Och om jag vänder på den här så ser vi att det finns ett sånt här stickerark här också. Och texterna är på engelska och det finns fina etiketter och bannergrejer och såna här saker. Och skulle man tycka att det var för lite med en sån så finns det några extra att köpa också. Lösa styckvis alltså. Sen finns det då sådana här klippark som man brukar kalla det. Det är ju 4x4 tums, det vill säga 10x10 cm. Och då är det små bilder man skulle kunna snabbt och lätt skapa någonting med. Och baksidan är havstjärnor. Och sen finns det en annan då med lite större sådana här bilder. Det är lite Project Life-stug på det hela. Det kan vara himla käckt att faktiskt ha de här med som en liten extra berättelse till fotorna. Från julen och här har vi lite juldjur och sånt där Jesu födelse och Maria där. Och sen så är det lite andra papper härifrån Stamperia Forest. Och så kallar jag det för Forest Animals för det är ju ändå skogsdjur som det är fokus på här. Och så här ser det ut på baksidan så det är dubbelsidiga papper med olika typer av djur där ovan. Så, för att kunna fortsätta lite grann på det här med religion eller kristet tema, så är det då ett stämpelsätt med kors och några engelska ordstämplar. Så här ser de ut ifrån Art Impressions. Här finns det också då med dekorationer, charms, metallkors. Och sen finns det en stansmall ifrån Cottage Cuts som heter Hope Nativity. Då är det ordet Hope och så är det Nativity, alltså Jesu födelse i mitten. Så, ska vi se här nu då. Då kommer jag att lägga upp lite grejer ifrån Waffle Flower. Det är ju ett företag som gör lite olika typer av saker. Både stämplar och stansmallar. Men också lite ringar och dekorationer och sånt här. Sen kan det hända att jag har missat någon produkt. Så då får jag be er om lite överseende om detta. Ni hittar ju varorna i webbshoppen. Här har jag bara en chans att kunna bläddra lite grann så ni kan få se storleken och sådär då. Då finns det x antal sådana här enamel dots. Och de heter lite olika. Så om jag kanske skulle visa dem först och främst så här. Underbara va? Så vänder jag på dem. Och så har vi namnen på baksidan. Då heter den Botanical. Och då är det de färgerna. Den här heter Clearly Enough. Då är det genomskinliga halvpärlor. Det är ju som första gången jag har sett det va? Sen har vi JJ's Rainbow. Då är det regnbågsfärger fast i pastelliga toner. Up and Running. Eller Up and Running. Och så har vi dem där. Clean and Clear. Då är det vita och genomskinliga. Unicorn. Och då kan man tänka sig enhörningspastellfärger. Sista är då Special Delivery. En annorlunda färgpalett får jag ändå säga. Sen, för er som gillar att göra minialbum. Ni har ju kanske sett Vicky Papagiano göra detta med bravur genom åren. Och hon använder ju olika sätt att binda ihop de här albumen med. Och nu håller jag på och letar efter det här stansmanssättet. Som jag har då för att kunna göra de här sidorna till minialbumen. Kan den vara här? Här finns det något annat från Waffle Flower. Jag ska se om jag hittar det då.
Som sagt, det finns ju olika sätt att binda sina minialbum med. Man kan ju använda sådana här ringar. De är ungefär 2,2 cm i diameter. Så de är ganska små. Finns i 6 stycken olika färger. Röd, pool, rosa, cream, grå och så är det mint. Så det finns de här 6 olika färgerna. Och till saken hör att de även har ett sätt med stansmallar så att du med enkelhet kan stansa ut färdiga sidor till ditt album i valfri storlek. Och då har de med de här hålbitarna där så att du faktiskt kan bara stansa ut sida efter sida efter sida. Och sen så stoppar du in de här i håligheterna. Det fina med det här är att du behöver ju inte ha ringar på alla om du inte vill. Du skulle kunna få ringar till exempel 2 album på denna. Beroende på hur stor den ska vara givetvis. Sen kan du kanske också stoppa in andra ringar som jag har från något annat märke. Jag tror väl att det är Happy Planner som är det andra märket där. Och när jag ändå säger Happy Planner så har de även en stans. Så att du själv kan då stansa ut dina sidor med de här färdiga hålen i själva apparaten där. Så det finns olika sätt att göra detta på. Men det är väldigt kul. Det som är med Waffle Flower här, det känns som att det är en metallplatta här och så att stansmallarna har sitt förvaringsark med från början. Himla käckt får jag säga. Och sen så såg jag att jag faktiskt hade glömt att visa upp den här. Enchanted heter den. Och det är också fina färger på den. Och när jag ändå har Waffle Flower uppe här så kan jag ju faktiskt visa att de har släppt en himla massa schabloner. Det kan hända att jag inte fick med alla här nu. Det känns som att jag saknar några. Titta på hemsidan där sen då. Här är någonting som jag skulle visa er. Här är ett sätt med magnetark. Så du kan förvara dina stansmallar på den svarta sidan. Men du skulle också kunna förvara till exempel stämplar på framsidan. Eller så kan du skriva vad det är för någonting där. Så att det här är också från Waffle Flower. Den väger lite grann. Men det är ett bra alternativ att ha. Sen så finns det då x antal olika sådana här schablonsätt. Där de har lite stödlinjer och grejer så att du verkligen kan få den i mitten på ditt papper. Och de här stödlinjerna finns ju med här upp till en viss storlek givetvis. Så det finns ju kvadrat och rektangel och det finns cirkel och oval och även hjärta. Och jag tror även att stjärna finns. Så kolla på detta i webbutiken. Sen finns det då en schablon som heter New Beginning. Och här kan man ju få en känsla för vad man kan göra med den. En underbar soluppgång eller solnedgång. Och så finns det lite fåglar och diverse grejer på denna. Och sen fick jag ju bara in en rackare utav denna. Som heter så mycket som någonting med koffe. Ser inte namnet på den. Jo, Boxen Coffee heter den. Och så är det söta små djur här också som man kan leka med och skapa lite roliga bilder. Kanske göra ett omslag med ett djur och så vidare. Och sen så finns det väl lite mer grej från Waffle också. Jag kan faktiskt ta upp den där. Här är ett sätt med både stämpel och stansmall så att man kan göra sina egna provkartor. Och då har du även hålförstärkare här, både med ring och kvadrat om du skulle vilja ha det. Så att du kan liksom göra dina egna provkartor, skriva upp om det är ljust eller mörkt eller pigmentfärg och grejer. Massor med sån här information finns det på denna. Och sen det här. Vad är detta för någonting då? Jo, den heter Premium Palette Paper. Inget vax på den. Kommer inte att pärla sig och den kommer inte att buckla sig framförallt då va. Och den funkar fint i din Water Media Matte. Det är ju en sån här avlång variant här med plast. Så du kan sätta stämpeldyner i och sen så kan du jobba med det och plaska och hålla på. Och så har de då gjort ett paket med papper som du kan ha. Så att inte du förstör underlägget, så att inte du förstör den här plastytan som den här Media Matte har. Och då har du x antal sådana här papper i denna. Jag tror att det kan vara 30 stycken står det där. Då ska vi se om jag kan få lite ordning. För att som sagt, det kommer vara jättemycket produkter jag kommer visa till höger och vänster och ingenstans och överallt. Här är en stor stämpel som heter Gone Fishing. Och den kommer ifrån Creative Expressions. Och som du ser så är det en stor stämpel ämnad för till exempel då Slimline Cards. När jag ser det här
Och så känner jag här. Och så visst, det finns en viss nivåskillnad givetvis, som det sig bör, mellan stämpeln och själva icke-stämpelytan. Och sen är fåglarna här uppe. Jag för min del hade nog faktiskt klippt av den här. För att det kommer vara jättesvårt att stämpla denna utan att det hamnar stämpelfärg här. Du kan givetvis maska av stämpeln redan här. Sätt på en pappersbit och sen att du kan stämpla. Och så är det bara att stämpla så att du får den på rätt höjd. För det här är tänkt att det ska kunna vara till slimline. Men som sagt, du kan använda lite vanliga kort och du kan använda fåglarna separat. Lite stamping bella då. Det finns lite nytt och någon liten gammal goding här också. Här är Mochi Girls-kollektionen och de heter Yoga Mochi Girl. Och jag gillar det att de har lite normal kroppsform. De andra Stamping Bella-stämplarna till stor del är ju väldigt, väldigt tunna och smala, så det är nästan svårt att få i dem färg på benen och armarna. Här har vi en Curry Girl Collection och då är det Curry Girl Namaste. Och då sitter hon i en sån här yoga-pås där. Det här är en påfyllning utom Curry Girl Loves the Beach. Hon älskar ju stranden och vi hoppas väl på att det ska komma en härlig sommar i år också. Sen finns det en kollektion som heter Edgar and Molly Collection. Och då är det Vintage Martini Men Set. Och då är det alltså martiniglas där. Och där har vi de tre stämplarna. Och sen, favoriten av alla kanske, Curvy Girl Collection, Curvy Girl Doctor, For My Wonderful Doctor. Då har vi äntligen en kvinnlig läkare eller doktor. Det har vi ju saknat, eller hur? Då ska vi se. Då är det lite diverse stämplar här. Jag tror att jag hade någonting mer. Jag kanske kan vänta lite. Jo, där har jag då. Så är det lite sånt här blandat. Kolla in bokstavsstämplarna här. Underbara streckade dito. Ifrån, vad heter företaget här nu då? Ciao Bella. Ciao Bella. Då har vi gemenarna och versalerna där. O, Ä, Ö saknas, men det finns ju prickar så vi kan skapa det själva med de här A och O-bokstäverna. Tjusigt! Sen finns det någonting ifrån Elizabeth Craft Designs. Semestertema, vacay, relax, travel, love this so much. Relax offline, vacay moment. Och det här är ju bra att ha som resetema-grejer. Och jag för min del ser dessa som typ registreringsskyltar på bilen eller någonting. Men det kan vara snyggt att ha som en stor logga eller en framsida eller något sånt här på ett minialbum eller vad som helst. Va? Ännu mera Ciao Bella, resetema här. Kolla in Paris, Berlin, London och Tokyo där. Let me go. Och så är det underbara texturstämplar. Och när jag vänder på denna så ser det ut som en stadssiluett, va? Då ska vi se, fortsätter här, påfyllning utav Happy Forever Ring. Och det är Colorado Craft Company som gör de här legs-stämplarna. Att de bara visar typ nederdelen av kroppen, det är lite häftigt. Och det här är ju bra att ha till typ bröllopskort och sånt där. Sen är det en embossingfolder med en ängel. Och den skulle ju också kunna passa då i religion-temat ifrån Darice. Sen finns det då ett pappersblock med Friendly Frogs och det är Amy Design. Och då kan man väl tänka sig att det är lite vattnigt och så vidare där. Här kommer det någonting mer från Colorado Craft Company. Det är ju de som även de då som gör stora stämplar. Alltså här har vi en cupcake som är värd namnet, va. Och som sagt, det finns lite texter till. Så de är himla käcka, så glöm inte att kolla in Colorado Craft Company. De är väldigt, väldigt bra. Här är någonting som kanske kom in för några veckor sedan. Jag vet inte exakt vilken vecka den finns under. Men du kanske kan söka på PB1402. Den heter Winter Gnomes. Och det är alltså vintervättar. Eller julvättar. Himla söta stämplar. Då plockar jag fram det som ligger och skräpar här. För nu hittar jag faktiskt det som jag saknade nyss. Det här med schablonerna från Waffle Flower. Cirkel och oval. Och här hade jag även den som jag letade efter. Jag är inte helt oäven, men som sagt, ibland känns det så. Här är också någonting som har med lite religion och sånt att göra. Concord and Ninth heter företaget. Oh come, let us adore him. Silent night, peace on earth, holy night, oh night divine. Stjärnor och lite diverse grejer på denna där.
Och sen återigen, stora stämplar från Colorado Craft Company. Kolla in kottarna. Eller ja, tallkottar kanske det är då. Underbara. Och sen har vi den här fantastiska parfymflaskan med blommor i. Och de här texterna kan du ju skapa en egen etikett med. Förutom att du har en hel del andra stämplar här. A woman's perfume with the scent of a woman, Gabrielle Chanel. A girl should be two things, sassy and fabulous, Coco Chanel har sagt detta. Sending you happy thoughts. Mysigt att kunna ha din rutan där tycker jag. Sen har vi någonting som jag tycker är himla bra. Ett set med jordgubbsstansmallar ifrån Creelys. Och den kan man ju söka då på strawberries eller jordgubbe eller jordgubbar kanske. Så får man fram den där. Sen undrar ni kanske, vad är nu detta? Ska hon ha en whiteboard eraser i butiken? Jo, för det är himla käckt att ha det när man jobbar med sin stämplingsbok. Eller sitt stämplingsverktyg. Och man vill liksom få ett jämnt tryck över stämpeln. Man blir ju ganska trött i handen när man håller på att gnugga. Då är den här, för den glider ju då på den här filten va. Himla käckt. Bra ergonomiskt grepp och allt sånt där. Himla bra att ha i sin arsenal. Sen finns det då några såna här embossingpulver som jag inte tar fram här nu, förutom denna som jag vet är helt ny i sortimentet. Det är ett set med 5 stycken olika som då heter den här Overture eller Aperture. Kan ha 2 olika namn. Men vi ser här att det går lite med silver och svart glittrigt och lite sånt här, lite mörkare färger. Jag vet inte om jag hittar namnen på de här faktiskt. Då där har vi Aged Silver, Sterling Silver, Silver Tinsel. Marcasite Detail Black. Så det var bra att veta vad det är för någonting där i då. Jag får vänta lite grann med den, för jag har inget svart underlägg till den än. Sen då så har det kommit in en sån här låda med massor med lådor. Och tanken är ju att du kan förvara olika saker i denna. Då är det 1, 2, 3, 4, 5, 6 olika färger och det är de här lådorna då. Enkelt att öppna, himla käckt att kunna förvara till exempel foton. Jag ska se om jag kan få stänga den här utan att den går sönder. Så. Foton, små utstansade figurer, klippark, you name it, alltså himla bra. Och sen dessutom, om man inte vill ha dem i det här lådsystemet, tada, då har du ju en helt egen låda. Frågan är, för nu fick jag en idé här. Ska se om jag hittar här. Ja, jag stoppar in den. Den är för bred. Nej, papperna kommer inte, alltså 6x6 tums papperna kommer inte att kunna gå in där. Det var liksom en spontan tanke jag hade. Men i vilket fall, det här är ju bra att förvara lite annat i. Ska se om man kan få in de här nu då. Jag gillar att det är olika färger, för då kan man ju färgkoordinera och sortera saker och ting som man vill ha dem. Jag ska se om man kan få in den här också utan att... Jo då. Man lyfter upp den och man trycker ner den. Bra att veta. Jag gillar dem för det var färger på dem som sagt. Jag drar fram en ny låda här. Påfyllning utav månads washi tape. Engelska givetvis då. Studio Light. Sen är det påfyllning utav lite paljetter. Och passa på att kolla. Jag har ganska mycket paljetter i butiken. Här har vi bara då den här underbara poolfärgen. Men som sagt, i olika storlekar då. Men så finns det lite andra i butiken. Sen skulle jag vilja slå ett slag för de här Pigment Colors ifrån Creelys. Här har jag en som heter Pärlemor Guld. Men det finns en hel del andra färger. Och dessa skulle kunna vara ett bra komplement till exempel till Brusho. Som då är ett pigmentpulver. Och man kanske kan blanda dem. Eller framförallt de här med lite metallisk känsla. Jag tyckte det var lite kul att få in sånt här med pulver. Då hoppar jag vidare till denna. Vad är detta för någonting? Det står tool tray. Och tanken är att du ska kunna ha alla möjliga typer av verktyg i denna. Man kan fokusera på att ha bara infärgningsborstar. Men du kan också ha saxar och penslar och sånt som du ser. Så det är ju ganska käck. Och den är liksom lätt att hantera. Och sakerna kommer sitta kvar, för det är silikon här skulle jag kunna tänka mig, så att det känns bra. En sån här skulle man kunna stoppa i den till exempel också. En Precision Tweezer ifrån We Are Memory Keepers. Så det är en sån här klämmis variant. Så att
när du, väl, du liksom trycker in den för att öppna den, så det är lite tvärtom tänkt där. Och sen kan du då greppa tag i den här och så håller den där. Och om du nu skulle exempel vilja jobba med småstenar eller vad det nu är, så kanske den kan funka till detta också. Lite osäker, jag har en tendens att allting bara ploppar iväg, men den som kan, kan. Nellys Magnetic Bars. Underbart att ha lite längre grejer till sin stämplingsbok. Det är två stycken avlånga metall- eller magnetbitar. Och jag skulle kanske sätta på lite washi-tape eller någonting så att det liksom är lätt att lyfta dem. För att de är nog ganska starka när de väl fäster. Och som sagt, man vill ju ha det lätt när man pysslar. Här finns det då tre stycken ordstansmallar. Kram, hej och hurra. Och jag tycker fonten är fin. Den är så rundad och god liksom. Så därför fick den följa med i kundkorgen. Här står det student. Och det är NHH Design som gör den. Och här ser vi hur den kommer att se ut när den är utstansad. Sen så är det då säkerligen att ni har sett detta förut. Kanske inte allt, men en del. Då har det kommit in lite stansmallade från Tim Holtz och Sizzix. Den här tycker jag personligen är så himla fin. Jag har ju en hel del stämplar med just kaffe och te. Eller mat- och dryckestema. Och här finns det då Café Colorize. Man lägger lager på lager när man har stansat ut de här. Alltså jag tycker de här är så läckra. Sen finns det då blommor och samma tanke är det ju där. Du stansar ut dem i olika färger eller färgar in dem i olika färger. Lägger dem lager på lager för att få det här djupet. Den heter Brush Stroke Flowers nummer 2. Och sen har vi såna här funky toadstools. Funky toadstools. Alltså fräcka svampar. De är lite roliga tycker jag. Sen så kommer det en schablon, heter det inte, embossingfolder, 3D-embossingfolder för att vara riktigt tydlig. Den heter poinsettia på engelska, så julstjärna på svenska då. Sen har jag ju äntligen fått in de här, fick jag tag i dem hos någon annan leverantör, även om jag då har väntat länge på den. På dem ifrån den första leverantören. Intertwine heter det här och det är ju så flätad korg. Och det är det mönstret man får fram där. Underbart att till exempel jobba fram ur, varför inte ha lite metalltejp på ett papper, mangla igenom den här, på med färg, ta bort överflödet och verkligen skapa det här djupet i fördjupningarna. Här har jag en annan som jag tänker, wow, den här gillar jag stört mycket. Typewriter heter den här och det blir fantastiskt djup i den här 3D-textur-embossingfoldern. Sen har vi den här. Kolla, Oliver. Så jädra söt. Alltså har ni, följer ni då till exempel inspirationsgrupperna på Facebook för just CCX eller Tim Holtz? Alltså ni får ju fram jättemycket härlig inspiration. Så Oliver, Colorize och även det här är tanken att man lägger lager på lager på lager. De här utstansande delarna. Men de är så söta. Så det behöver inte bara vara en påskhare eller kanin. Utan det kan faktiskt vara alla hjärtans dag och allt möjligt med de här. Sen har vi den här. Harrison. Ett lejon. Också den har jag sett många fina exempel på. Så Harrison. Tänk på Harrison Ford så kanske ni kommer ihåg att han är så. Då hoppar jag över till lite Studio Light. Lite nya stansmallar där. Varför ska jag lägga dem så högt uppe för? Är frågan. Nu har jag då en oval med pusselbitar. Sen finns det en kvadrat med pusselbitar. Sen finns det en cirkel med fina blommor och en extra blomma som man kan ha på också. Och här uppe ser du lite grann hur det kan se ut när det är utstansat. Och sen har vi den sista där med kolla in hjärtarna. De var ju helt underbara. Och tänk på att du ser hjärtarna här men när du väl stansar ut så blir det på andra sidan. Underbara hjärtan som du kan sen ha och då i olika färger för att mata in i det här utstansade. Det här är en av mina favoriter. Jag som älskar kameror och fotografitema. Här har man ju lite grann att leka med då va. Man kan skapa sig sin egen bord genom att stämpla alla de här fyra kamerastämplarna någonstans. Underbar filmrulle som har ett eget liv och lite polaroidbilder så här. Ni kan söka på 6678 så får ni fram den ganska snabbt och rätt. Då kommer det in någonting mer ifrån Studio Light här och det är den här Planner Essentials-kollektionen. Det är alltså när man ska göra bullet journaling eller sin egen kalender eller någonting så finns det något sånt här, något sånt här. Och då är det SL512 ni kan söka på. Så ser den ut. Och den här fick jag in igen, det var härligt. Jag älskar ju det här med resetema också. Så här har vi en fantastisk stämpel över hela världen om man säger så, en siluettstämpel. Då har jag också fått jaga tag i de här hos en annan leverantör.
Det är såna här dialogschabloner och du ser väldigt bra där. Och så vänder jag på den. Quilt It heter den. Tar den. Och den heter Frame It. Och den här heter Stitch It. Sen är det då påfyllning av de här två sätten med schabloner från Timpan. Den ena heter set 38 och den andra heter set 49. Och där har vi mönstren. Superfina. Sen är det två embossingfoldrar ifrån NHH Design. 3D embossingfoldrar. Då är det kortlekar och sen är det tangentbordsknappar. Sen finns det då en cleaning chamois för stämplar ifrån Nelly Snellen. Jag tror väl att du ska blöta ner det här med vatten och sen kan du ha den för att gnugga ren stämpeln. Sen finns det då en sån här ifrån Marianne Design. Då är det återigen slimline-tänket här. Du har en stor med en sömkant. Sen har du en lite mindre med skallopkant. Och sen har du då skallopkant på både cirklarna och hjärtarna. Och två stycken extra såna här banner-stansmallar där. Och sen har jag fyllt på med lite fler utav Timpans stora schabloner också. Och de är ju nästan slimline-storlek men inte riktigt. Då ska vi se här nu då. Det kommer ju mer här. Det här är påfyllning i mångt och mycket. Metall eller spegelpapperna om man säger så. Det verkar vara populärt just nu. Så då finns det då guld och så finns det väl antingen om det är silver eller om det är... Vad kan den tänka? Gunmetal heter den väl då. Och sen är det då massor med glitterark. Dubbelsidiga. Och det är 12 ark i denna. 300 grams papper. Så det är kraftiga papper. Och här har man lite grann en känsla för vilka färger som ingår i detta kit. Härliga pastelliga sådana. Här finns det någonting som heter Mermaid and Unicorn. Och då är det metallpapper. Inte spegelpapper dock. För här ser man inte sig själv i spegelbild. Så. Här har jag då sån här greyboard eller chipboard eller vad man kan tänkas kalla det. Vackra mönster. Sådär. Så kommer det lite blandat smått och gott. Det är påfyllning sedan tidigare. Det är stamperia där. Här, kolla här. Ballongstansmallar. Görfräckt tycker jag det är. Det här stora, störtsköna ballonger. Och de är både lite rundare men också lite avlånga. Så den här är ju en favorit för mig då va. Sen finns det då schabloner från The Crafters Workshop. Då är det Harlequin där. Diamantrutemönster. Den här heter någonting som heter Slimline Concentric Circles. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Jag har inte hunnit kolla upp det än. Sen har vi då Rock Wall. Och då är det tanken att den ska ligga ner så här. Så då kan du göra på liggande kort. Sen har du fantastiska stjärnor. Star Sparkle. Sen har du en tegelvägg som heter Bricks Horizontal. Och sen har vi Bricks Vertical. Sen har jag lite mer ifrån schabloner ifrån Polka Doodles. Och den heter Polka Dot. Stora härliga. Den kommer med många gånger, ser jag. Sen har vi Love Heart 2 och Love Heart 1. Nu letar jag efter den där kontrollen. Så då ska vi se, då kommer det lite fler stämplar ifrån My Favorite Things. Och det här handlar om vänskap. Så Friends Like Us innehåller, finns i detta sätt om man säger så. Sen finns det Trendy Triangles. Och då är det grafiska trianglar som har kallat det. Och sen är det då Sacred någonting. En schablon ifrån Stamperia. Och kolla in den här. Här har du alltså bokstavsstansmallar. Både stora och till viss del små bokstäver. Alla bokstäver, konstigt nog, har inte den lilla varianten. Eller har de det? Ja,
B, C, D, I. Jo, men det är klart att de har. Det måste de ju ha. Så det är både versaler och gemener i denna. Himla käckt. Och så är det skuggdel också. Sen finns det såna här lite brushstroke liknande. Eller lite, ja. Brush lettering liknande bokstäver som du kan stansa ut. Och sen är det påfyllning av den här SL253. Och det är en sån här dragspelsvariant där. Krya på dig tema på detta stämpelset. SL486. Då är det plåster och piller och febertermometer och diverse grejer. Sen finns det en liten stansman med en ängel som heter Angelic. Den ser fin ut från Couture Creations. Sen finns det ett set med ängelpapper. Även den kan ju då platsa i det religiösa temat. Sen finns det en stor sån här schablon, quilt, 1,5 tums large ifrån Dilutions. För mig det fanns några fler schabloner ifrån Dilutions. De här kom väl in för någon vecka sedan, men jag tänkte att jag visar upp dem som jag fick nu påfyllning utav. Det finns fler Art by Marlene-produkter i en egen kategori, så det kan ni kika på det då. Här har jag då ett stämpelset. Hon håller hela världen i sin famn. Den är ute och reser. Wham bam. Och så är det en telefonkiosk. Och sen är det sån här klipparks. Eller ja, die cut block. Och det är massa såna här färdigfärglagda och utstansade. Det är bara att trycka ut dem ur sin hållare om man säger så. Och det finns två olika med just det här resetemat här. Så det finns mint collection och lime collection. Och samma sak är ju här. Och så det är x antal ark. Så du kan göra ganska så snabba, fräcka, roliga art journal sidor till exempel med dem. Sen finns det en hel del schabloner ifrån Art by Marlene. 6 stycken i den här kollektionen. Och alla finns i butiken. Och sen är det collagepapper som jag tycker ser fantastiskt roliga ut att jobba med. Och för den som är lite smånyfiken på gel plate printing kan man ju kanske känna okej, men det här kanske är ändå någonting för mig. Men jag börjar med ett färdigt papper. Och så gör jag ett kort eller två eller någonting annat. Eller kanske en art journal sida i boken och sådär. Bara för att testa. Så det är tunna papper som är roliga att jobba med. Och det är 2 av varje mönster. Oj, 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 oj. Den här var ju fantastisk. Så här har vi... Och den här kan man ju fortsätta jobba på om man vill. Du har ju använt schablonerna här med cirklar och grejer. Men du kan fortsätta stämpla på det här och verkligen jobba mer och mer och mer med det som du har där hemma. Och så är det dags att visa upp lite grejer från All and Create. Och då är det fåglar. Chicken Dance 407. Texter, background voices, och då är det såna här härliga texturtexter. Sen är det have a seat, och då är det en sittande flicka där. Soffa, fåtölj, nalle, kuddar, talking to you makes my day. Då är det strange birds, tokroliga figurer och några texter på engelska. Och sen är det quirky friends. Sen har vi Stan and Ollie, helan och halvan. Sen har vi Happy Hour. TV. I said pour yourself a drink, put on some lipstick and pull yourself together. Why limit happy to any hour? Sen har vi Marilyn. We are all stars and we deserve to twinkle. Well-behaved women rarely make history. Curly girl. Underbar tjej med krulligt hår där. Never let anyone dull your curls. Happy dog. Salvador Dali är detta då, va? Intelligence without ambition is like a bird without wings. Have no fear of perfection, you'll never reach it. I'm not strange, I'm just not normal.
Bear Hugs. Den flicka som håller din nallebjörn. Sen har vi Marianne Bright. Påfyllning där utav dem. Upp, upp, upp. Up, up, up and away. Ett nytt sätt här då med räv och fåglar och diverse. Luftballong där. Påfyllning utav Insect Wings. Sen är det Raincoat-tjejen, alltså regnkappetjejen där. Och sen är det Seaside, strandtema. Påfyllning av Inky Numbers. Fly Girl. Och sen är det Be Beautiful. Be. Och sen är det The Time Warp. Då är det steampunk-tema på den. Och sen är det Bear Hugs igen. Och sen så kommer det lite blandat här. Både All and Create och DIY and See. Photo Love heter det här sättet. Och då har du då en kamera med ett hjärta. Photo Love och sen sån här geotag med hjärta. Samma företag, en schablon med noter, musiktema. Och där har du trianglar. Fortsätter med samma företag. Då är det granar. Och jag ska se om man kan hitta något namn på den, men det var inte så lätt. Triosapin nummer 2 tror jag det får till det. Så det är granar. Så du har en grundform och sen kan du dekorera den med olika mönster. Sen är det så mycket som story heter denna. Ordet story finns där. Då är det en filmremsa och så är det filmkamera och så diverse filmrelaterade saker. Den här heter så mycket som En Plateau eller The End. Också där filmtema. Och sen har vi fantastiska snöflingor. Fortsätter med lite All and Create schablon här, Lushly Leafy. Och sen är det Petals and Pods. Sen är det en sån här Papaver Poppies, då är det alltså vallmoblommor. Påfyllning av 165an Numbered Pencils. Påfyllning av katterna här då, 121 Perfect Gift. Där är katter på hög. Och så är det en kissemisse som är alldeles ensam där. Sen var det sista grej från DIY and See. Den heter Branches. Kolla vilka härliga. Och en sista grej där ytterligare. Här kan man tänka texter då. Bakgrundstexter helt enkelt. Påfyllning av 439 Sewing Kit. Nytt, nytt, nytt. Basic Fruits. Sicka vackra. Nytt, nytt, nytt. Heart Grunge. Nytt, nytt, nytt. Och sen så Snippet Alphabet. Ser ut som så här lösen ransom bokstäver tycker jag. Nytt, nytt, nytt. Pheasant. Då är det fasan. Fågel. Nytt, nytt, nytt. Basic Veggies. Och det är det A4 på denna. Det är mycket grönsaker och svampar och diverse där va. Sen är det påfyllning Time Up. Väldigt vackra collagestämplar. Kolla här alltså. Påfyllning utav 386 Ocean Wonders. Då är det fisktema. Havstema. Krabba där också och räka. Påfyllning av 367 Take Flight. Och det här sättet har ju väldigt mycket göttigt att jobba med tycker jag personligen. Påfyllning av 143 Time Flies. Och då vänder jag på den. Då det både klocka och fjäril och allting. Så det är två stycken stämplar. Eller en stor stämpel, men du kan faktiskt använda den som antingen delar av den eller sådär. Och den hade jag precis där. Och sen så får jag göra en film till med Gummiapans nyheter. Ifall ni missade deras live till exempel. Men den får jag göra lite senare. Ha det gott allihopa. Hej hej.